Hej! Visste du att det i varje cell finns lysosomer som är en särskild avdelning för nedbrytning och återvinning? Lysosomer är viktiga för cellen och kan liknas ungefär vid cellens mage. Vid många sjukdomar är lysosomen förändrad. Till exempel kan cancerceller kidnappa lysosomen och istället för att nedbryta ner saker inne i cellen får man nedbrytning utanför cellen. Och det här kan hjälpa cancercellen att växa och spridas. Vill du veta mer? Kom till min föreläsning.